Ja, då ska vi se. God morgon. Här sitter jag. Tittar ut. Väntar på snön. Borde vara här snart, kan man tycka. Ja, på söndag så är den här snowboarddagen. Så då tänkte jag dra upp till Funäsdalen. Hälsa på lite goa vänner. De öppnar parken där med. Så jag tänkte shredda. Nu lite varm i kläderna och sådär. Och bara ha jävligt skoj. Ja, så firar jag söndagen. Sen i vinter då. Jo. Tänkte jag hänga med filmmakaren Adam Falk. Även god vän. Bodde i samma stad när vi var små och sådär. Hans första film blev ju en succé sådär, så han ringde mig och så snackade vi om det där. Och jag är mer i Sverige nu och sådär, så jag tycker det ska bli jävligt roligt att åka lite mer här och sådär. Så jag är riktigt pepp på den grejen. Så ja, i det stora hela så är det som händer för mig i vinter. Lite resor hit och dit såklart, och ja, bara filma och fota och hänga ut. Så gjort och ja, jävligt kul samtidigt såklart. Yeah. Tack till alla. Junkyard represent. Ha det gött. God morgon. Cecilia Larsson heter jag. Jag är 27 år och bor i Östersund. På söndag så är det World Snowboarding Day. Och då kommer jag finnas i Åre och åka snowboard. Mina planer för vintern är att åka så mycket som möjligt. Lära mig nya trick. Filma, fotografera och tävla en del. Det tror jag kommer bli bra. Nu ska jag ta upp min gröt och ladda för dagen. Ha det fint. Hello! Det är Fredrik Perry. Jag vill bara säga hej till alla på World Snowboarding Day. Världens snowboarddag där du må stå på snowboard hvis du vill. Det hade varit tufft. Jag ska köra Camp Kompis, en liten grejer till Torgeir Berre, legenden. Så hoppas jag att det är kul att rydda idag och resten av säsongen. Adios! Hey, what's up? I'm pretty stoked to go snowboard on a snowboarding day. And that's what I plan to do if my rib heals up. Got a little hurt the other day, but it's all good. So, see you in the slopes. World Snowboarding Day. That's what's up. Tja! Det är Junkyard.coms teamåkare Anton Gunn. Vad ska du göra på World Snowboarding Day? Jag ska åka snowboard. Det är det som är tanken. Va? Vad annars ska jag göra under min säsong? Okej, jag har planerat att komma tillbaka på brädan sen min skada 6 februari. När jag slog höften ur led. Den känns bra nu. Kommer åka snowboard. Åka lite park. Hänga runt. Filma lite grann. Nitro har ett nytt projekt på gång. Super secret! Och ja, det är väl det som händer. Det kommer att samlas ihop till en liten påse där. Så jag kan plocka grejer ifrån och välja förmodligen vad jag ska göra under säsongen. Det känns jävligt bra. Så ha det så kul på World Snowboarding Day. Full life! Boom! Fredag den 16 december, 2 dagar före världssnowboarddagen. Jag kan inte köra ett spot här nu. Det är 12 minus i Åre. It's fucking great out here. Och se, bussar håller på att bygga parken, så där kommer vi att shredda på söndag. Vi tar ett lap alltså, efter det. Jag vet inte ska köra. Bara kör lite. Jag vet inte vilken låt jag kör, jag har blivit blackout nu.
I live it up like these on my last days. Time is money, I'm an hour past pay. Gunpowder in my hourglass. Niggas faking there's a flower in a powder bag. I break it down like my hands hurting. I'm on a natural high, but I ain't perfect. Some of us are lovers, and mostly all haters. But I put up a wall, and they just wallpaper. Love or hate me, but I stay hate free. They say we learn from mistakes, but I swear they mistake me. I got some weight on my shoulders. To me it's like feathers, all hell wheezy, call it bad weather. I stick to the script, I memorize the lines. Cause life is a movie that I've seen too many times. You're on the outside, looking in, close the blinds. They say never, but fuck it, never mind. I think I'm too long, true or false, right or wrong. Hello, Weezy, welcome home.